Du, det är dags att du skaffar dig ett eget jobb och en egen lägenhet. Ja, har ni det till ett spel? Nej, Måns. Ett riktigt jobb, riktiga pengar och en egen lägenhet. Men sluta rida nu. Alltså, jag tänker inte flytta till pappa. Han är inte klok. Nej, vad tror du jag skiljer mig för? Han är faktiskt din pappa, hur otroligt den kan verka. Nej, och han har en fyra. Jag tänker inte flytta till honom, hör vad jag säger. Ja, men, du, Micke och jag måste också få ha lite privatliv. Och i en tvåa så blir det ju... Åh, tack, inga detaljer du. Men Måns, du behöver ju också ha ett eget liv. Jag har ju min spelidé som jag håller på att jobba på. Du, jag pratar om ett arbete, Måns, inte en hobby. Eller, hobbit. Morvig Irkan. Nob. Morvig Irkonf. Konfuth. Det är plural. Ja, hej då. Ober! Till skog! Nej men gud, hej! Är det du? Vad gör du här? Nu har jag bestämt mig. Vadå? Ja, jag ska sälja min lägenhet. Oj. Man blir inte glad. Jo, det är klart jag är glad. Men... jag flyttar in snart. Äntligen blir det du och jag. Ja. Åh, vad glad jag blir. Jag med. Jätteglad blir jag.